Vi lever längre och längre och är dessutom piggare och friskare på ålderns höst nu för tiden. Då är det många som kanske vill ha en större del av tjänstepensionen tidigare. Men det gäller att planera så att pensionspengarna räcker livet ut. Ska jag ta ut så mycket som möjligt i början för jag tror att jag kommer vara mest aktiv då? Ja, då gäller det att se upp att man kanske, om man bara tar ut på 5 år, när man är 70 år, ja, hur vill man leva då? Kommer pengarna att räcka? Tjänstepensionen som vi får från arbetsgivarna kan vi välja att få utbetald i större summor under kortare tid. 5 eller 10 år är vanligt. Och det är viktigt att bestämma hur uttagen ska se ut före man börjar ta ut pensionen. Efter det är det mycket svårare att ändra sig. I vissa fall så är man fast helt och hållet, men ibland kan man ändra sig när det har gått 5 år. Det svåra är att vi idag generellt har väldigt många olika försäkringar. Det beror på att vi byter jobb oftare och att olika arbetsplatser ofta har avtal med olika livbolag. Det är jättesvårt för individen att ha koll på alla sina pensionsförsäkringar och skaffa sig en uppfattning om vilka möjligheter man har. Är det bara ett par tusenlappar i en försäkring är det kanske inte värt att dela upp utbetalningen på hela livet eftersom det exempelvis innebär administrativa avgifter. Jag tror att många personer nu har väldigt många försäkringar och många av dem är ganska små i storleken. Det tror jag är en anledning till att många väljer att ta ut de försäkringarna på kortare tid. Men även om delbeloppen är mindre blir summan av alla olika försäkringar ändå stor. Tjänstepensionen är den näst största delen av vår totala pension och är därför en viktig inkomstkälla för många pensionärer. Det är lite olika frågor som man behöver fundera över. Men naturligtvis, var försiktig med att bränna för mycket på för kort tid om du behöver ha pengar att leva på för att klara dina utgifter i framtiden.